Ja, väldigt så du damp idag på röken och vad som ser nu. Eller något spist. Ja. Du blåser som en skorsten ju. Ja, det var jag. Är du skorsten? Nej, det är inte. Du blåser som vi här. Slut var rökningar på skärkortan. Alltså tortar innan marken, men jag börjar under marken. Vad som ser nu, är du förbannad på någonting? Ja, men jag kommer att sluta kanske imorgon. Inte idag alltså? Nej, imorgon kanske. Ja, kanske. Kanske, ja. Jag vill du ska sluta idag alltså. Ja, ja, men jag slutar nog imorgon. Jaha. Jag får pension slutar då. Du tycker det är viktigt? Jag kommer aldrig ge utgifter alltså. Är det så mycket, är det viktigt med den röken tycker du? Viktigt? Mm, jag tycker det är viktigt, men tycker jag det är gott. Kan du inte läsa vad som står på paket? Ja, men jag vet att det är farligt, men det är... Men? Jag röker ändå. Du vill dö alltså, du vill ha cool. Nej, så du röker som en svamp. Det är lugnt. Lugnt? Jag lägger ner till morgon. Är du säker på det? Ja. Ska vi lita på det alltså? Ja. Du vill röka? Ja, lägger ner till morgon. Ja, okej, okay, vi ser det. Du är garanterat alltså. Mm. Vad tycker du om röken? Är det sunt för något? Fredag är igång. Ja, fredag. Ja, det är fredag imorgon. Ja. Fredagsröken. Du ska inte röka på. Ska du inte dricka whisky på fredag? Nej, inte whisky. Det kan inte. Nej. Du lägger det på fredag i alla fall. Jag tar med någon tablett och någon istället. Aha, det är sån du håller på, ja. Ja. Så det var skumt. Ja. Vad så tabletter? Det är sockergod? Det är riktigt tabletter. Vad är riktigt då? Mm. Någon? Det är en Xanor eller en Tramadol eller... Vad fan är det för någonting? Var får du det för? Ja, det får den på apoteket. Det är en sån drogcentral alltså? En drogcentral på apoteket, det tänkte jag mig. Ja. Du tar det du? Ja. Okej. Okay. Hej då. Ja.